Va? Vad händer nu? Hallå? Hallå? Game server has quit, står Ja. Jag tabbade ur en sekund och sen tillbaka igen. Och då var jag på huvudmenyn. Den här gången vet vi att vi ska till vänster. Precis. Vi gör om det där, det var kul. Ja, det vi gör det. Jag tror att vi inte behöver faffa runt så mycket. Så, bjud in. Okej, men då vet jag det. Får inte tabba ur. Får inte ens nysa på den här utan att den bara kastar den tillbaka till... Nej, och som sagt, trycker man på exit och bara hej då. Nu är det en annan. Liksom ingen förvarning. Vi kör River igen då. Oj, nu höll Steam på att hänga sig. Bra. Autostart. Nu ser man hela kartan. Haha, fusk. Det är mindre nere till vänster där. Ja, det är det. Där du försökte köra över och... Men varför var det en stor... Var det någon ö? Jag såg aldrig någon ö. Nej, det var på rör. Jag såg aldrig någon ö. Jag känner mig lurad. Vadå? Så. Okej, men då tar jag den här stora igen då. Det känns väldigt bra att köra med en ratt faktiskt. För att man, då ser man ju liksom vad man svänger och hur man gör och så. Ah, du. Jag ser nu. Mm. Den här lilla vagnen som jag satte på. Den har 300 repair points. Ah. Så... Jag kan köra lite grunke på så får jag också fler repair points. Ja. Men jag har bara den här lilla. Varför har du två bilar? Vet inte. Och vad är det, vilken är den andra som är mörk där? Det måste vara min Jeep. Men det ser ut som ett flak. Ja, jag vet. Den har bara en default. Aha. Okej. Okay. Start your engines. Så. Parking brake loss. Den har inte jättelång tid på sig att starta. Den här lilla vägen upp till vänster direkt. Hur är den? Vad leder den? Nu kan vi kolla på kartan. Oj, i med parkeringsbromsen. Den står still. Ja, du, den leder ingenstans. Den leder till den stora vägen liksom. Men då har vi fortfarande inte låst upp lastbilen eller? Nej, vi måste åka förbi den igen. Då kör vi dit då. Kan du se min waypoint när jag sätter ut den sådär? Jag kan inte se den i världen. Jag kan inte heller se den just nu. Varför inte? Ja. Vi kör på nu då. Ja. Så nu har jag massa skit på taket och det ger flera repair points. Jag tror att om jag tar mig fram till den blå lastbilen så kan du byta till den direkt. Ja, även om du inte hinner fram. Så. Den lilla Jeepen var ganska duktig faktiskt, jämfört med den blå lastbilen. Ja, du kan göra kvar den om du vill. Fast då kan vi inte köra något in mer. Ja, men det måste ju finnas bättre timmerbilar än den där. Ja, vart då? Ja. Någonstans på vägen, eller? Ja, alltså någonstans i världen. Ja, jag pratar med oss. Hej, Jonas! Hej, Anneli! Och det här går runt då. Nu stod det stopp! Hej, Engla. Ja, jag hörde det. Jag funderar på att följa med, men... Ni ska åka till Hallunda mitt i natten, ju. Vad ska de göra? De ska göra avslutning, nu ska de sjunga för kommunfullmäktige i Hallunda, eller vad det var. Jaha. Snabbt. Langa in dörrarna bara, nu har jag fått upp farten. Ja, bra. Det tog stopp för mig där. Kan jag köra över lilla blekängen här? Oj, nu blev det blött. Oj, oj. Oj, oj, oj. Ja, jag har nog låst upp den blå åt dig nu. Okej. Så du menar att jag skulle kunna... Fast jag ska ta den ens. Ja, om du vill. Kommer vi hitta någon bättre annars, tror du? Alltså, det lär inte finnas mycket sämre än den där, om man säger så. Nej, jag tror vi kör på lite och försöker... Ja, det var här jag körde in i skogen i alla fall, så jag kan den här vägen. Ja, jag hänger på då. Följ mig bara. Men nu kommer vi inte tanka.
Nej, det är sant. Men vi har ganska jag har båda fullt. Oj, oj, här kommer jag! Oj, jävlar! Ja, vad hände det? Liten björk. Jag väjde för dig att hitta björk. Här framme så kommer lite vatten, men oj, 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 kamera, hallå? Så vad är det diffspärren gör nu igen? Den låser sig till ja, nu jag sitter fast på en sten. Det är en sten under mig. Ja, ja, oj! Här var det blött. Kolla, ja. Det är en stor bumling här. Va? En hink? Det var, nej, väldigt kontrollerade former. Det var ingen fara. Nu ska vi se, om jag vinschar till ett träd här så... Kan... Sitter du fast? Ja, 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 han är ju sjön här. Vart ska vi ens? Vi ska framåt här, följa sjön tror jag. Okej. Bort med den. Så, bort med den. Så man kan liksom inte riktigt köra om man har advanced. Nej. Åh, så... Följa... Vart ska vi, säger du? Hit ska vi. Oh, hej, det är så svårt att se någonting. Upp, träd. Au! Körde huvudet först in i en tall. Ja, den jag har 50 damage redan. Av den där lilla björken. Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Nu välter vi. Kolla! Nej, va? Ja, jag står på sidan och balanserar. Jag kan inte se dig längre, jag åkte ner i en grop. Åh, nej! Dangerous water level. Va? Jag måste vincha på något sätt. Jag har fastnat. Jag sitter också fast. Där, till dit. Och så drar vi in oss. Ja, för fan. Nej, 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 nej. Åh, nej. Tror du kan komma och dra upp mig? jag tror att jag tar in vatten. Hur är man vinchad nu då? Start engine. Nej, det går inte. Jag kan inte starta motor för jag är under vatten. Nej, men alltså, jag sitter också fast. Ja, du trycker på advanced och sen så klickar du på dina punkter. Ja, och sen då, när jag sitter fast. Vad gör jag då? Och sen... Vadå? Du vinschar till något träd eller något? Ja, men hur aktiverar jag vinschen sen? Du trycker på din vinschpull-knapp. Mm. Det finns någon knapp för det. Jasså. Och där, ja, okej. Okay. Det var right button, nej left button. Okej. Okay. Och sen ur advanced... Min bil går fort, alltså den är fortfarande hel. Ja. Men motorn är under vatten så jag kan inte starta, så jag kan inte vincha mig ur. Okay, så, nu ska vi se. Släpp. Men den har fortfarande inte så mycket damage. Ah, den här kameran! Släpp vinschen, så ska jag komma och hämta dig alltså? Ja, tack. Okej, okay, då ska vi se. Jag ska bara försöka hitta var jag är någonstans. Jag ser dig, du ska vända. Kan jag typ lämna min trailer här? Nej, det är bäst att jag håller i den. Du var lite skadad va? Ja, 50, 51 och 300. Jag ser det hankar i fram där borta. Vinschen är ganska bra om man ska vända skarpt. Men nu låg jag nästan redan på sidan. Och kan du tuta så jag hör dig? Jag har tagit bort tutan för att jag har så ont om knappar. Var är du någonstans? Jag kan blinka med elljuset. Där är du, nu ser jag dig. Så att om du är... Jag kan upp och ner dig. Ja, så om du ställer dig på min liksom, höger sida om mig för dig. Och dra mig upp åt det hållet på okay. Gräset där. Okay, okay. Du ser vart jag har vinschen fast. Nej, jag ser inte din vinsch faktiskt. Nähä, släpper jag den. Okej, okay, men om jag gör så här, vad ska vi säga. Okay. Ser du att jag blinkar? Hjälp! SOS! Undrar om jag kan vincha härifrån då. Där, till där. Oh, ja. Visker ni att jag bara vänder dig mera nu? Nej, dra mig bara. Upp, okej, okay, parkeringsbroms. Ja, parkeringsbromsen är i. Nu kommer jag. Du vill inte få ner Linus. Men om jag typ vinschar dig bak istället nu. Alltså, kan du vända mig runt? Jag kanske kan det, typ sådär. Det är inte klokt. Jag tror inte att det är lättare att göra. Åh, hej ho! Du väntar ju faktiskt! Rum! Nej, engine stop. Okay. Kolla du! Du är på rätt fot! Okej, okay, jag backar nu då, samtidigt. Sådär, kolla! Nu måste jag bara akta min trailer här nu så att jag inte... Ja. Min lastbil går, okej. Okay. Nu kan jag ta bort den. Var är min lilla vagn någonstans? Där. Ja, jag har advanced igång. Är det det? Så. Nu! Okej. Okay. Jag måste bara... Oj, förlåt. Dunkar på dig. Kan du se hur jag krockar? Vänta, jag måste bara akta min lilla trailer här som håller på att vika sig. Är du bucklig eller något?
Ja, jag står. Du vände mig runt så jag mosar hela fronten, ser du? Nej, den är faktiskt perfekt för mig. Alltså, för mig är min vänstra lampa helt mosad. Kanske, det är svårt att se. Nej, men den ser ganska fin ut. Ja, då kör vi. Vart ska vi? Framåt. Precis, akta gropen där bara. Nej, jävla mycket små sly och skit här. Jag tror att det är bättre att åka den här vägen. Fan, jag sitter fast igen. Det var mer terräng liksom programmerat än vad det syns. Jag får prova att backa ur mig. Nope, det är inte svårt level. Vinch till det trädet. Så ja. Så ja, nu. Here we go. Akta dig för gropen som sagt. Åk inte för mycket till vänster. Vad är det för grop? Ja, det är en stor grop där. Jag rammar ner i den. Så sväng mer till höger än till vänster. Okej. Okay. Krak, krak. Ska vi se. Ja, sådär ja. Vart ska vi nu då? Framåt, lite till vänster nu. Jag vill se. Ja, lite jag pekar helt enkelt. Okej. Okay. Ska vi upp mot garaget eller vad du tänker? Ja, över floden. Jag har en garagepoäng här också. Oj, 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 hallå kamera. Ja, det är också så att den helt plötsligt bara typ blinkar fram och tillbaka. Vad för någonting? Kamera? Nej, den är ganska stabil, men man ser inget skit i den. Ja, nej, men min får för sig att den typ... Det är som att den fastnar på någonting och sen liksom spasmar den fram och tillbaka. Ja. Väldigt epilepsiet. Okej, här är vattnet. Jag tänkte att vi ska ta oss över här. Oh, ja. Okej, vad tror du? Nej, det gör jag inte. Det här kan inte vara sant. Skulle det vara möjligt att ta sig över? Det kanske inte är så djupt som det ser ut. Vägen fortsätter ju där på andra sidan. Ja, precis. Om du siktar på den och åker rakt, försöker du inte dras med... Jag tror att jag ska sikta lite snett till vänster. Jo, men jag menar det kanske blir jättedjupt där och då ramlar du ner och kommer upp. Okej. Ja, det är en... Så det kanske är lite uppfyllt i mitten. Det är sant, eller? Det är sant. Okej, jag kör den. Ska du vänta där då? Tills... Oj, ja, vad den drar! Det kränger, Jonas. Det är inte så svårt level. Upps, nu är jag. Oh! Kan jag backa? Kan du dra ut mig? Mm, jag kommer. Jag tar skada hela tiden här. Jag måste stänga av min motor. Jag når inte riktigt att komma fram här vid. Det, ser du vad det lutar här fram? Det var liksom här. Rakt ner. Så. Ingenting. Så, fan jag når inte dig. Mm. Men jag vill inte köra ner med motorn för långt, för då dör den. Ja, men lite till kan du då. Når du med? Nej, du har ju bara där fram också, ja, va? Kom hit då! Herregud. Det här kan inte vara nyttigt. Alltså jag vet inte ifall det är så att jag inte kan nå eller om det är så att jag inte kan se punkten. Mm-hmm. För att det är som att... Jag fattar nu under vattnet. För att cirkeln där jag kan vincha är jävligt lång så att jag försöker bara hitta vart jag kan klicka på det. Nu ska ju vara någonstans under vattnet här framme. Ja, jag kan inte riktigt se. Kan du vincha till mig då? Ska se. Så jag ser ungefär vart... Vad punkten ska vara. Ah, nej du, intressant. Mina punkter finns inte heller. Jag kanske måste backa upp lite till. Jag testar att starta motorn och ta mig upp snabbt då. Bort nu. Backa! Ja, parkeringsbromsen är på. Kom igen då. Ja, jag tar skada. Nu snurrar bara lite hjul. Nej, jag får nog bara kötta på. Alltså, jag kan inte ta mig uppåt igen. Det är... Men du. Blöd.
Jag hann inte säga det. Nu när du hade arslet i luften. Jag kanske kunde vinchat där bak om du släppte trailen. Ja, det är sant. Prova backa. Händer något? Ja, då, ja nej, stanna där. Om du bara stannar där så släpper du trailen. Okej, vänta. Först... Jag ska se om jag kan reparera mig själv först. Så. Så gör den lite nytta i alla fall. Och sen detach trailer, så. Så jag kör bort lite här bara på säkrare mark. Jag ser inte mina egna vinschpunkter dock. Jag vill se. Så. Så, advanced. Där. Jo, nu. Ja, okej. Okay. Ja, ah, men då så. Lång. Åh! Oh! Du får nog hjälpa till att backa lite här, gubben. Men jag kan inte starta min motor, då tar jag ju massa skada. Okej, okay, ja men vi testar det. Jag startar min motor. Så får ja. Den håller på att starta. Ja, du drar mig ut i vattnet bara. Nu, gasa! Ja, sådär. Jag både vinschar och backar allt jag kan. Okej. Okay. Så där var det djupt. Där var det väldigt djupt. Indeed it was. Ska vi testa lite högre upp då? Alltså det är inte mycket mer där borta eller? Får du tag på din trailer? Oj, den välte. Försöker du vincha trailern? Jag försöker bara ta mig upp. Men jag tänker så här. Jag har 400 repair points till i min bagage här. Så att om jag bara köttar över och reparerar mig halvvägs, så kanske jag kan komma över. Jag kör. Wish me luck. Åh, djupt. Nej, där gick motorn redan av. Okej. Ja, det där gick inte. Kan du dra upp mig? Mm, just. Vinst. Vinst kan jag det. Nu var det ännu djupare här. Jag startar. Herregud. Nej, motorn vill inte ens starta när jag är så här djupt i. Jag får ingen luft. Nu. Helt otroligt. Men du, sitt fast där ändå så kör vi tillsammans. Nu köttar vi. Men gör vi? Ja då, nu kör vi. Jag har ingenting att förlora. Min jeep går typ inte längre än hit nu. Här var det inte så djupt ju. Nej, jag är borta. Åh nej, jag åker iväg. Nu kommer upp på någon ås här. Nu, titta. Nu är det bara lite farligt här, men titta, nu går det ju. Åh, där var det ju för en, men det går. Frågan om jag ska stänga av min motor får du bara dra mig nu. Så. Nu stängde du av vinschen också. Va, släppte den? Ja. Helvete, vänta! Jag kan inte stanna! Nej, jag hittar inte mina vinch points. Det kanske var för att jag blandade för djupt. Du driver iväg, Chris, du driver iväg! Jag får gå helt enkelt. Kör bara, kör! Jag försöker! Flytta på dig! Fan, du kommer du kappa i det? Kör om det på insidan. Oh. Oj, här var det djupt! Satan! Kan jag vincha någonstans nu då? Oj! Jag är med på ja, jag når till kanten. Go! Ja! Jag lever! Vi lever, vi tog oss här! Oh. Så ja. Oh. Oh. Det gick! Okej, vart ska vi nu? Helt galet alltså. Fan är det här för bilar? Ska vi ta oss till typ den här klubben? Jag var helt bort, jag såg inte min egna bil. Det bara bubbla. Lite klok. Åh, ja. Fan, titta här! Är det asfalt? Jag tror inte att det är sant. Här är cloakingen. Jag åker till den.
Vad bra. Här framme. Här är den här konstiga tornadon. Och... Nej. Och... Doing, cloaking removed. Ja, det verkar som att du bara behövde ta den. Ja. Oj. Yes. Ja, nu kan vi se en massa grejer. Inga fler lastbilar dock. Hur fan, jag tog med mig en flod men jag kör fast. Men du, det är en lastbil uppe vid garaget. Okej. Ser du den? Då. Ja. Jag kör vidare här. Ser ni... Hur hittar man... Hur kommer man dit, ska vi se? Har jag på... Är du vid garaget? Är det där garaget? Va? Är det där skjulet garaget? Eller? Inte där jag är, nej. Ska vi se. Garaget i slott. Okej. Så när man låst upp grejer kan man fast travela typ, eller något? Du kan alltid switcha mellan dina lastbilar. Okay. Och garaget reparerar och tankar upp dig. Och så kan du byta equipment. Pum, pum! Den här 213 av 300 damage, så det är jävla på gärsikon här. Strax framme. Så, nu har jag låst upp. Det här verkar vara en ganska kapabel lastbil. Tog den jävligaste vägen såklart. Så, all-wheel drive, diff-lock, nu kör vi. Du behöver inte komma upp här. Nej, just då. Du kanske kan byta till den här spelen ändå. Oj! Har du också... Blank, så ja. Har du också en lastbil här? Ja, eller jag tror att den står i dig typ. Mm. Sätt inte framför dig. Ja, jag har också en här. Ja. Okej, men då kanske vi ska ta... Jag vet att man kan köra timmer med de här. Och de är annars ganska bra också. Så... Men jag har ingen flak. Nej. Fan är det här? Jag har ingen flak. Ingen fog här. Vad ska vi göra? Hur ska det här gå? Ja, men vi får väl hitta något där. Okej, men då får du ta den så kör jag jeepen. Vad ska du med jeepen till? Rädda dig. Eller, du tror att den här är mer kapabel kanske? Ja, det tror jag definitivt att den är. Men hur lagar den här? Jeepen, eller? Det är advancement och sen... Jag kanske måste stå helt innanför den här rutan på något sätt. Nej, du kan inte göra det i rutan här. Den är låst. Stopp en... Repair! Trunk! Repair? Ja. Hur ska du ha den nu då? Okej, men... Jag förstår inte riktigt. Vad gör det här garaget nu då? Det här garaget gör ingenting än så länge. För att vi måste ta hit garagepoäng. Jaha. Och garagepoäng finns i vissa trailers. Till exempel den där som jag släppte mitt i floden. Okej, och mina grejer på taket var jag också. Då fick jag 200 repair points. Och använde inga, dem till att laga. Inga garagepoäng dock. Aha, okej. Men jag tänker att om vi tar oss och tar bort resten av cloaking... Ja, spare wheel finns också. Mm. På den här nu. Vad sa jag? Ta bort resten av cloakingen. Mm. Så vi fortsätter längs den asfalterade vägen här. Så vidare så här. Liksom bort hit. Vad tror du om det? Det blir nog bra. Ja. Lead the way. Ja, brum brum. Jo, hej jo. Shit, vad den går den här. Ja, du kör också den där. Puppidi, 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 puppidi. Det är härligt ljud. Ja, puttrar väldigt fint. Oj, ska vi fortsätta... Vad sa du? Fortsätt så långt det går på den här sorterad, eller? Tills vi kommer fram till nästa cloak. Oj, oj, oj. Oj, just! Så den var inte lika bra svängradio. Nej. Men om du svänger av difflock så blir det bättre. Ja, det har jag. Ja. Fan, det här var ju elljus och... Fusk! Helt
helt otroligt att vi tog oss här. Ja, det är helt otroligt. Kändes inte som att det skulle gå, alltså. Okej, okay, ska jag ta den cloakingen upp till vänster då? Ja, då tar jag den till höger här. Svänger upp här kanske. Snack. Mot Sherwoodskogen. I Sherwoodskogen. Plöpp. Sådär. Så tog jag den. Okej, okay, super. Och vi ser bara mer skog. Och ska vi åka upp till du, garaget? Kolla, det är vatten här uppe. Ja, ah, varsågod. Mm, vad behöver vi ens ta bort den här för? Nej, men vi kan åka upp till garaget och ta den klonkningen bredvid dig. Jag tänker det måste finnas någonting här. Det finns ett litet hus här. Jag provar på nästa klonkning nu. Ja, jag kör upp. Jag hoppas på det bästa. Här var det tät skog. Jag bara kör över de här små granarna som ingenting. Oj. Vad har vi här nu? Får se. Oj, det var ett träd. Oh, thread the needle. Där var det brant. Nu så. Okej, okay, så dit ska jag. Hoppas att inte... Oj. Fan, den här gick ju som ingenting. Ja, men visst oj, var den bra. 140 damage, det var inte bra. Det var inte bra, nej. Jag körde emot trädet. Det verkar, alltså man verkar ta väldigt mycket skada på krockan, men man kör inte så fort, jag förstår inte riktigt. Okej, okay, jag är strax hemma vid den här klockan. Det var inte så mycket vatten. Eller, det är okej, okay, det är mycket är vatten, men det är inte så... perfekt det här spelet. Ja, definitivt. Det är co-open som räddar det, enligt mig. Ja, att vi inte betalade så mycket för. Aha! Aha! Det är en lastbil här. Aha. Är det någon bra då, eller? Det vet jag inte, det får vi se när jag kommer fram till den. Måste bara tända nu, blir det mörkt. Det blir mörkt fort! Ja. Som Sverige. Har du hittat knappen för lamporna då? Ja då. Jaha, inte jag. Oj. Du har hittat en traktor. Jaha. Den kanske du kan hjälpa mig att dra loss med ifall jag är fast. Ja. Här var det en... Oj, jävlar. Fan, jag ska inte köra emot träd. Jag måste lära mig. Duns. Du, jösses vad mörkt det blev alltså. Ja. Ah, här är cloakingen, nu förstår jag. Min waypoint är lite fel. Så. Okay, så vad ser vi nu? Garage, en till truck där borta. Okej, okay. En 4320. Vart var du någonstans nu då? Ja, ah, du är där borta. Jag är kvar här, jag är, försöker trixa mig ut mellan träden. Men jag provar att åka till den här cloaking-grejen efter att jag tagit lastbilen. Mm. Jag tror att vi kommer behöva ta oss över... Nu sitter jag fast. Att vi kommer behöva ta oss över floden med de här lastbilarna för att hämta garagepoäng för att sen kunna skaffa oss fler garage. Vad gör de här lastbilarna då om vi kör tillbaks hem? Eller? Då kan vi sätta på... Ja, nu... Jag sitter fast! Nu, då kan vi sätta på garage-trailer. Okej. Okay. Jag är ganska säker på att den här kan ha garage-trailer. Nu hittar jag ett jakttorn här. Det är hela Leif G.W. Persson sitter. Så ja, nu är jag låt. Gud, det är så smalt mellan det där. Jag kommer knappt förbi. Det måste ju finnas någon lättare väg, men jag kör rakt genom skogen. Jag gjorde precis samma sak och det tog evigheter. Där finns det bränsle. Så ja, nu öppnar det sig. Och titta, det är en väg som kommer här. Ja, titta, det är en väg. Jag skulle rekommendera dig att du kör till vänster, alltså följ vägen vidare innan du kör genom skogen här. Ja. Jag borde kunna växla till den lastbilen du kommer låsa upp strax. Okej, nu ska jag till höger. Höger. Man blir disorienterad snabbt. Oj! Mushroomer. Mushroomer? Körde över en, så många svampar antar jag. Ja, fan, det här är ju en likadan som vi har. Är det? Eller? Jag sitter i en 255. Vart tror man vad ens lastbil heter? Om du öppnar kartan så... Men lås upp den åt mig så jag kan växa dit. Ska vi
se. Kör fram en aning. Men jag är ju framme. Har du låst upp den då? Ja, men traktorn är fortfarande, så det, du måste också komma hit. Jaha, så du låser du inte upp. Inte, jag låser upp för mig. Aha. Man får se, traktorn. Aha, okej. Okay. Så... Game, va? Hur... Hur menar du att man ser vilken man sitter i? Jaha, den röda är du. Okej. Okay. Ja. C225. Mm-hmm. Det där är en C4320. Okej, okay. Ja, det är en annan alltså. Okej. Okay. Ser den likadan ut? Vad... Ja, typ. Men okay. antar att den inte är det då. Mm. Kanske lite piggare. Jag ska se på advanced. Den har ingen repareringsgrunka. Jag tänker så här. Att jag åker... ner till bränslet först. Ja, nej, den här är mindre, det är det. Okej. Okay. Den är lite mindre faktiskt. Tankar upp och sen åker jag tillbaka till där vi åkte över floden. För att ta mig hem hela vägen igen. För att förhoppningsvis hitta garage-trailern. Mm. Men menar du din som du släppte, eller? Nej, alltså tillbaka till garaget. Det är det första. Det är det första, precis. Nu kan du väl bara fast-travela till eller något? Nej, du kan bara byta till dem. Ja, precis. Okej. Okay. Eller det är möjligt att jag faktiskt kan det. Men det är väl lite fusk, inte det? Ja, jag kan fast-travela dit. Ska vi låta oss göra det, eller ska vi inte det? Fast... jag kan fast-travela dit, men då kör jag den andra stormullret. Ja. Jag kan inte, alltså där lastbilarna står, där står de. Man kan bara switcha mellan dem. Vänta, vad har du gjort nu? Jag kan byta liksom till den gamla som står där borta. Och så vidare. Den gamla? Ja, den blåa lilla. Jag kan byta så att jag kör den. Ja, men om du klickar på garaget. Vårt gamla garage. Då kommer jag bara dit och där står ju min... Den som du tog först, som jag också har där. Men, är du säker på att du faktiskt klickar på garaget då? För mig kommer det upp rescue... No, rescue your truck to this garage. Ja. Så det är det jag undrar, ska vi göra det eller ska vi köra tillbaka? Nej, men du kör tillbaka. Ja, då gör jag det. Har du traktorn nu alltså? Ja, jag har en traktor. Så jag kör inte den just nu. Ja, men det var inte det är inte en vanlig traktor alltså, det är en ganska stor traktor. Men då kör jag den här 4000, den nyare lastbilen jag hittade, den verkar vara lite snabbare på något sätt. Okay. Kör du hem då? Ja, men jag undrar vilken väg jag ska ta. Och jag mosar sönder buskar här. Jag ser det på kartan, men det gick att ta sig över floden där, och jag menar... Whoops, skutt, hopp, hitta en bränslemack här. Vad heter det så? Bensinmack? Här har vi en bensinmack. Diesel. Vi ska. Okay. Så, och sen ut på vägen. Och sen till höger. Ja, jag har diffen på. Det är lite onödigt. Sådär. Plotta ut. Jag kör tillbaka till samma flod som vi åkte över första gången. Eller vänta, första... Hur första? Ja, alltså den gången vi lyckades. Okej. Okay. Första lyckade gången, jag förstår. Finns det någon... Jag ska finna en liten väg här. Jag ser ingen väg. Är det där en väg? Jo, det är det. Hej, oho! Nu. Sväng då! Jag vill inte svänga. Det är som världens långsammaste rallyspel. Ja, det hör. Oj. Hur man får ta den här waypointen med en nypa salt verkar som... hoppar och spasmar all over the place. Nu skulle jag behöva ett par lampor här. Vilken knapp kan det vara då? Aha. L... H... Ja! H! Såklart. Den svänger inte så bra. Åh, hej då.
Just nu så har jag problem med att ta mig fram till floden. Vad har jag fastnat på nu då? Tryck på bara. Så ja. Okej, nu är jag framme vid floden. Ska jag köra över eller ska jag vänta på dig? Du kan väl vänta, jag har fått upp farten här så jag... Oj. Så svårt att se liksom vilken riktning man har på lastbilen, för kameran är bara liksom som en jävla drönare som följer efter lite halvtaskigt. Nej, jag kör. Jag orkar inte vänta. Du får rädda mig på mitten istället. Okej. Ja, nu är ju frågan återigen liksom, rör jag mig eller rör jag mig inte? Ja, hur det porlar. Här är ju värsta lägenheterna. What the fuck? Jag hittar Tjernobyl eller något. Jag rör mig. Det är inte övergivet och massa lägenhet. Ja, nu. Okej, så tips till dig. Håll lite till vänster. Snarare än höger, för att där var det grundare. Nu går det faktiskt. Så, nu är jag framme. Så ser du vad jag är någonstans? Ja, jag var det djupt. Ja, det blir lite djupt då och då, men det... Hålla sig till vänster funkar det. Alltså, den här kameran, ska vi se settings. Det måste finnas någon knapp för kameran. Jag har... Front, rear camera, trailer camera, hood camera, orbital camera mode, POV hat. Hat? noll. Men alltså, vad... Nej, jag kan reparera med här. Kan man inte liksom... Use joystick or wheel to assign, jaha. Vad gör den knappen? Menu. Nej, jag fortsätter väl trycka då. Jag kommer nog ändå inte kunna hjälpa dig även om du fastnar. Jag hörde en anka. Nu så. Kom igen. Come on, you can do it. Nej, den här kameran vinkar mot det heller nog bra. Controls. Men jag fattar inte varför jag inte kan assigna andra knappar än på min... Ratt liksom, om vi vill ha G eller mellanslag eller vad fan. Jag verkar ju kunna använda både kontrollen och tangentbord. Är det typ wheel? Buttons, crash bank, wheel. Okej. Wow. Oj, jo, det verkar som att jag kan använda tangentbordet med... Nu fick jag svampgrejen. Bort chans ur min... Det ska jag trycka på 3 på ditt tangentbord. Det var en väldigt bra 3. Eller nej, 4. Det var 4. Bra. Den låser liksom fram till. Den var jättelångt. Den var jättelångt bak. Ja, men det var rätt bra för mig. Ja, du, om man trycker på 4 flera gånger så växlar den. Oj, var det bra till vänster sa du? Nej, inte jättemycket till vänster. Inte så mycket nej. Jag hittade samma grop. Men där någonstans ska du vara. Kanske lite mer till höger. Hur går det? Jag tänker, ja men det går bra. Ja, så länge du tar dig framåt så. Oj, dangerous work. Det är liksom hål och gropar. Nu ska vi se. Så ja. Det gick bra det. Kom igen, är du här? Ja. Super. Vart är du nu då? Jag är i där blåa lastbilen fanns. Okej. Okay. I see. Snart hemma.
Fan, du tog dig över det där snabbt. Mm, det gick ganska bra. Den här drog soppa, det är jäkla. Ja, men det är om du har difflock i. Om du stänger av difflock så har du ganska mycket. Eller är det all wheels kanske? Nej, jag tror att det är fyrhjulsdriften som är. Ah, okay. Ja, det var det. Då kommer jag inte fram. Ja, men när du kommer till garaget så får du full tanken då så. Ja. Får man ju komma ihåg att vi kör på casual mode, inte hardcore mode. Vad innebär det då? Jag tror att det skadar mer, det drar mer soppa, det är färre lastbilar, man kan inte rescuea dem. Oj, här var din grop. Shit. Grop? Grop. Ja, ah, grop. Som... Ah, är du där nu? Ja, jag ramlade ner i den typ, men den här lastbilen är så lång så att jag typ bara åkte upp på andra sidan med farten som jag körde ner bak. Vad bra då. Så det gick. Jag är riktigt hyfsat. Nu är jag vid den blåa lastbilen. Oh, kartan känns större än vad den är när det går så långsamt. Ja. Jag tror pappa ska tycka om det här spelet. Det är... Tror han har tålamod till det? Ja, det är det som är frågan. Alltså. Han gör ju det här dagligen liksom. Precis, han tycker väl inte att det är så speciellt. Okej, okay, nu ska vi se. Vad långt bort kameran var det? Kan... Hepp, hepp, amen. Zooma in då! Så. Okej, okay. Den här lastbilen kan ha massvis med olika saker. Flatbed, log cart, crane, fuel cistern, beacons. Visst, de kan jag sätta på. Börjar det ljus när jag var borta hela natten. Cabin protection. Garage parts. Två garage parts. Flatbed trailer. Ah, jag kan ha olika sorters hjul också. Jag kan ha default eller offroad. Oj, nu ser jag log cart. Vissa är unavailable. Ja, men det är för att du har andra saker på, så att om du tar bort dem så så kan du sätta på andra saker. Okej. Okay. Vänta. Hade du bara en utility box på den andra? Nej, det var inte riktigt en likadan lastbil. Nej, men kunde du ha tagit bort den och satt på en, liksom en flatbed bara eller någonting? Nej, den kunde inte ha så mycket den. Shortlogs... Ja... Jag tänker, om vi tar varsin garage parts så får vi 2 plus 2, vilket är 4. Och det är tillräckligt för att låsa upp. Oj, semi-trailer! Herregud! Ja, det garage semi-trailer. Eller vänta, garage semi-trailer? Vadå? Ja, man kan rulla i listan, jag såg inte ens att det fanns mer. Svinstor! Det är 4 poäng. Hur fan ska man ta fram den? Ah, garage trailer, 2 poäng. Ah. Hur vill vi göra det här nu då? Men jag har väl ingenting på den här, verkar det som. Eller hur ser man vad man har installerat? Det står installed. Nej, då har jag ingenting. Fireproof exhaust. Vad ser du där? Crane. Men alltså... Ja, men vänta. Fireproof exhaust. Du har en lite annorlunda bil än jag, va? Ja, jag har ju den här... Du har väl traktorn, eller? Eller har du den där? Jag har den vi hittade i garaget. Ja, nej, jag har ju en annan. Jag har ju C4320. Mm. Du har C255. Eller? Okay. Ja, jo, det tror jag att jag har. Vad heter den här? B66, alltså, står det. Okej, men... Vad är det då? Alltså... För jag är konstigt att jag inte kan se dig, alltså... Av, liksom ditt namn är där och du typ svävar någonstans däremellan. Okay. Garage trailer. Sa jag att vi skulle ha den? Jag funderar på hur vi ska göra det här för att jag kan carries bära... Carries two garage points. Precis. Antingen så bär vi två var eller så bär vi fyra var. Men jag kan, varför kan jag inte ha till exempel semi-trailern?
Jag vet inte varför du inte kan det. Varför står det unavailable på vissa? Antagligen för att du inte har... Jag tror att du måste ha en liten sån här trailer-sak. Vad heter det? En... ja, vad heter den? Jag kan inte se den nu. Fuel capacity... Crane support. Om jag installerar den och tar bort där och tar bort det där, kan jag då ha crane? Ja, då kan jag ha en kran. Okej. Okej. Så det är så det funkar. Men har du lyckats få semi-trailern att funka då? Nej. Flatbed trailer, det är ju bara en korg bakom. Ah, fifth wheel coupling. Den ska du ha. Aha. Då kan jag ha garage semi-trailer. Garage semi-trailer, boom! Den är enorm. Hur ska vi ta den här? Ja, det är det som är frågan. Vi kan också ta den här garage parts och sen så trailern. Garage trailern, men då är det bara två. Men är det inte bättre, som du säger, ska vi köra en traktor då som drar den andra med fyra garage points med trailern? Eller köra varsin garage trailer och ha två poäng var? Jag tror att det är, vi kör varsin garage liten. Men kan du ha en garage parts som sitter på din lastbil? Ja, men då måste jag ta bort utility boxen. Ja. Eller? Ja. Ja, precis. Så. Men är det, vad har den då? Två? Två, precis. Så att om du har två och jag har två, då klarar vi oss. Så jag ska inte köra en garage trailer också då? Då har jag fyra totalt. Men tror du kommer över med den då? Ja, vad fan, den här... Ja, ja. Vi provar. Ska jag ta typ en repair kit då? Ja, eller en utility box. Men du, vänta, vet du vad? Jag kom precis på en sak. Om vi tar oss över vattnet med två poäng var, då har vi ju låst upp garaget där och då behöver vi, då kan vi ju... då kan vi ju sätta på vad du vill där. Okej. Så att det är egentligen onödigt att du tar en extra trailer. Tänker jag tar en utility trailer som har lite repair. En spare wheel kan jag ta. Ja, utility trailer har lite bränsle och sånt också. Men som sagt, kommer du över med den då? Ja, men jag kan släppa den om jag måste. Okej. Så, jag tror jag nöjer mig så där.